Så det här resonemanget bygger på förutsättningen att folk för det första röstar så som opinionsmätningsinstituten tror att de kommer rösta. Eller säger att de skulle rösta nu om det vore val idag. Och att folk som är politiker gör ungefär det som de har sagt att de ska göra eller förväntas göra. Då blir helt enkelt spelplanen och stegen som regeringsfrågan tar sån att man hamnar ganska snart i en situation där Jimmie Åkesson bestämmer om han ska tillåta en borgerlig fyrpartiregering, en alliansregering eller inte. Och där finns lite argument för och emot, men i den där texten så gör jag bedömningen att det är nog sannolikt att han inte vill acceptera, att han och Sverigedemokraterna inte vill acceptera en sån regering. Och det är ju också så som han har talat, särskilt på sista tiden. Vi kommer väl säkert komma in på lite olika resonemang och olika utfall som du skriver om i din text. Men jag tänkte bara fråga, vad tror du som politisk tyckare och tänkare om hur mycket som kan just förändras med opinionen och hur partier ser på varandra under de här få månaderna som är kvar då? Allt kan ändras. Allt kan ändras på 2 veckor. Liksom för det första så har saker och ting alltid kunnat förändras i politiken väldigt fort. Tittar vi liksom bara de senaste 5 åren så har, eller 10, så har jättelika rörelser hänt på kort tid. Dessutom så de opinionsmätningar vi har liksom strukturella problem för att klargöra hur pass trovärdiga de är. Så det är ju jätteyta kvar att agera på. Däremot så är det ju, tittar man också över den här mandatperioden så ser man ju att förutom att Moderaterna har gått upp och ner som en jojo så har egentligen opinionsläget varit relativt liksom stabilt för många av aktörerna. Så det är också sannolikt att tänka sig att inte så jättemycket händer som skiljer valresultatet 2018 från det 2014. Det finns saker som talar för det också. Och då kan det ju vara läge att liksom börja diskutera vad den här regeringsfrågan faktiskt innebär i praktiken. Och då har ju många, både statsvetare och andra gamla journalister som Mats Bergstrand i Dagens Industri den senaste tiden varit inne på en moderat enpartiregering och hur sannolikt det utfallet faktiskt är rent om man tittar på den gång som processen kommer ha.